Bud Holloway för Brynäs noterade med viss förtjusning att det var på det sättet. Här kommer Brynäs i den första möjligheten kanske. Det är Turesson som är inne tillsammans med Elias Lindholm. Och så har vi en utvisning. Och så blir det slagsmål direkt. Och det är Klingberg som kastar sig in mot Robin Jakobsson för att slå till. Och vi har en Skellefteå-spelare som ligger helt utslagen utanför bild. Och det dröjde banne mig inte en minut förrän de här heta känslorna som vi pratar om kommer ut i spel. Ja, Brynäs går in och spelar otroligt fysiskt på en gång. Dels för att markera, men också för att få Skellefteå på sidotankar från sitt eget spel. Här har du situationen. Bang, säger det. Det är Robin Jakobsson som kliver upp. Han har ju inte en chans att se den tacklingen. Det där är ett matchstraff. Det är en tackling mot huvudet på... Det är Belmer som åker på den där tacklingen, tror jag. Och Klingberg vill då alltså utmana Robin Jakobsson, och det är flera, Oskar Möller bland andra. Och det här är alltså en inledning på matchen som är, ja, mycket, mycket märklig. Ja, det är ju alltså att man kliver in och spelar fysiskt direkt i en match där man är så nederlagstippad. Det är ingen överraskning och det är ganska smart att göra. Men det finns ju grader på vad man får och inte får göra. Det här är en tackling på en spelare som inte är beredd, som inte har puck överhuvudtaget. Det här får man inte göra. Men frågan är vad som händer här nu. Är det matchstraff för Stefan Klockares motståndare ikväll, Robin Jakobsson, eller inte? Det rapporteras som ett matchstraff. Ja, det är jag övertygad om. Det är en tackling som tar i huvudet från den blinda sidan. Totalt onödigt och helt klart ett matchstraff. Här tittar vi igen på samma situation. Där kommer passningen och det går hur lång tid som helst. Oskar Möller har redan fått pucken. Och jag anser att Belmer, tror jag det är inte tacklingsbar längre i det här läget. Hur som helst, det som händer här är ju... Vad är det som händer, Artom? Är det övermod, överambition? Alltså det är ju en urladdning efter en minut knappt spelat. Det som händer, tror jag, är att man har bestämt sig... Fem charging börjar vi med. Lyssna, så får vi se vad det blir efteråt sen. Då lyssnar vi. Lyssna här. Fem charging. Ja, det blev ingen mer rapport där. Tommy Jonssons kanske bästa fysiska back är därmed också borta ur matchen. Ja, jag skulle säga just det att i Brynäs har man bestämt sig. Vi måste spela fysiskt för att få stopp på Skellefteås fart. Då blir det kanske i överambitionen. Det är slutspel. Man har inte spelat på en och en halv vecka. Och man kliver in med de orden klingande i öronen. Speciellt på Skellefteås ledande spelare. Därför kan det gå lite överstyr så här. Björn. Jag sprang ner i gångarna här för att möta upp Elmer när han kom här. Som ni såg, det var en hel del blod och han blödde ur munnen rätt kraftigt. Men såg ändå ganska pigg ut i ögonen. Ibland kan man ju vara helt borta efter en sån här smäll. Såklart tog den. Nu får vi se hur illa det är. Men om man kan komma tillbaka senare i den här matchen, hoppas vi. Tack för den rapporten, Björn. Men vilken otrolig inledning på matchen. För de känslor som var uppskruvade inför, som vi har mött under hela dagen, de är ju... totalt tygelösa i det här momentet. Ja, så är det naturligtvis. Och återigen, kom ihåg det här tjafset som var också mellan ledare och spelare i finalserien.